och välkomna till God morgon Sverige på TV4. Jag är Inga-Britt Jonsson. Och jag är Marie Falber. Idag ska vi prata om Östersjöns miljöproblem. Innanhavet blir allt mer övergött och utfiskat. Vad kan detta bero på? Är samhället medvetna om Östersjöns dåliga tillstånd? Vi har gjort en undersökning och frågat helt vanliga medborgare om hur så pass medvetna de är om Östersjöns tillstånd. Här kommer inslaget. Ursäkta. Ursäkta. Vad fan gör du? Jag låg och sover! Skulle jag kunna ställa några frågor? Ja, kör på. Är du medveten om övergödningen i Östersjön? Vad är Östersjön för något? Jaha. Ursäkta. Skulle jag kunna ställa några frågor? Ursäkta? Skulle jag kunna ställa några frågor? Yes. Är du medveten om övergödningen i Östersjön? Nej, jag kan inte säga att jag är särskilt. Jag kan förstå. Okej, tack för din medverkan. Östersjön, som har ytan 228 000 kvadratkilometer och har volymen 14 900 kubikkilometer. Östersjön gränsar till Sverige, Finland, Ryssland, Estland, Lettland, Litauen, Polen och Tyskland och Danmark, alltså 9 länder. De mest sårbara områden är Finska viken, Skärgårdshavet och Riga bukten. Varför är de sårbara? Jo, det kan Mr. Baltica Lama förklara. Ja, dessa är ju Östersjöns sårbara områden för att de har utsatts för väldigt mycket utsläpp från fabriker och sånt där. För de utsläppen, de innehåller väldigt mycket näring. Och näring kan åka väldigt, väldigt, väldigt bra, men nej. För mycket näring kan leda till övergödning. Och övergödning leder till algblomning som kommer på sommaren, som blir grön. Ja, det är så att Östersjön är det vatten i Östersjön. Östersjön är som ett badkar. Man häller ju vatten i badkaret och då blir det så att det tar jättelång tid för att vattnet ska ändras, för att vattnet ska liksom att det ska flyta ut och ändras och flyta. Ja, Östersjön är som ett badkar och det man häller i, det stannar där under en väldigt, väldigt lång tid. Så, ni ser öppningen här som leder in till Östersjön. Den är ju så liten så att det tar cirka 30 år för vattnet att bytas ut. Och det betyder ju att mycket av näringen stannar kvar i Östersjön. Det största hotet för Östersjön, det är döda bottnarna. Utsläppen som hamnar i sjön gör att det blir så mycket algblomning. Det krävs så mycket bakterier för de döda fiskarna när de kommer ner till botten. Processen som gör att de ska brytas ner, det kräver så mycket syre. Att botten, allt syre bara försvinner. Detta gör att ingenting kan leva där nere. Ingenting, inga organismer, inga levande organismer alls. Detta är helt fruktansvärt och det är det som kallas döda bottnar. Med döda bottnar finns det inget liv. Jag heter Dmitrij Kalowski
Jag är från Ryssland. Jag har bott i Sverige 3 år. Jag har egen farm i Ryssland. Där är mina kossa, ko. Jag har 2. Jag har flyttat tillbaka till Ryssland. De här är jättefina. Jag ska mjölka er senare, mina kossor. Gå och äta lite gräs. Jag tycker om att ha farm. Det är inte i alla länder omkring Östersjön. Det är problem. Djuren släpper övergödning och vi måste få bort den, men det går inte. Jag förstår inte. Vi har ingenstans att överlämna övergödningen. Så vi dumpar den, lägger den överallt. Det är inte bra. Östersjön förstörs. Men politikerna, de ger oss inte pengar. De ger oss inte money. Och det kan inte göra, vi kan inte fixa det själva. Vi kan inte rensa all övergödning som vi får av våra fina natur. Det är ett väldigt stort problem. Jag förstör inte. Jag hoppas politik vill hjälpa oss och fixa och hjälpa oss och mina kossor. Och det här är soja. Och det här är Marina och de är jättefina. Ursäkta! Fan, ska du inte börja filma? Jag skulle göra det där. Vi människor påverkar Östersjön på ett väldigt negativt sätt när vi släpper ut stora mängder av utsläpp. Till exempel från avlopp, bondgårdar, jordbruk, bilar med mera. De lösningarna som har föreslagits för att ändra på Östersjöns tillstånd kommer ej räcka till i och med klimatförändringarna. Det finns många intressekonflikter om Östersjön. Många handlar om oljetransporterna. Många transporterar olja över vattnet eftersom det är billigare för att det blir kortare sträcka för dem att transportera då. Och det vill inte många att man ska göra eftersom det har hänt massor med olyckor där olja har läckts ut. Och det är väldigt farligt för djur, fåglar och fiskar. Eftersom fiskarna och fåglarna, båda de är ju i vattnet. Fåglarna kommer ner och äter sin fisk. Och fiskarna lever ju där, så det är farligt för dem. Det finns andra intressekonflikter gällande Östersjön. En av dem är en väldigt ekonomisk fråga. Och det handlar om reningsverken. Fler av reningsverken som finns omkring Östersjön är inte tillräckligt bra. Alltså att de renar inte vattnet som rinner igenom reningsverken tillräckligt bra så att det åker ut extra mycket ämnen i Östersjön som är farliga. Anledningen till att man inte vill bygga nya reningsverk är att det kostar alldeles mycket pengar. Som ni har märkt så har Östersjön väldigt dålig tillstånd. Man tror att man inte kan göra någonting åt det. Men man kan faktiskt det. Och vi agerar nu. Till exempel kan vi bli vegetarianer. Antingen på heltid eller några dagar i veckan. Eller så kan vi köra med miljöanpassade fordon. Både på land och i vattnet. Man kan även använda miljöanpassade produkter i hemmet. Som till exempel miljömärkta diskmedel och tvättmedel. Något annat vi kan göra är att sortera våra sopor och återvinna. Ha en trevlig dag, Sverige. Och kom ihåg att tillsammans kan vi göra skillnad.